Avokado, det är ju kanske en av våra mest älskade och uppskattade frukter. Och det finns ju så mycket gott man kan göra med avokado. Men det många funderar på, det är hur vet jag att avokadon är mogen i butiken? Det ska jag berätta för er. Jag brukar ta upp avokadon och känna lite så här med tummen på toppen. Och den ska ge efter lite och när man liksom klämmer lite försiktigt, försiktigt runt frukten så ska den kännas lite mjuk. Och ibland så kan det ju vara så att vissa har varit och tummat lite väl mycket på avokadon innan. Så att det liksom känns nästan som tomt inuti. Då skulle jag ta en annan. Här ska vi se. Här är en som mjukt ger efter när jag trycker med tummen på toppen. Och så kan man krama lite och känner man att den är lite mjuk och inte stenhård, då vågar jag satsa på den. Men sen är det lite lotteri, man vet ju aldrig. Man kan ju faktiskt ha otur också, den kan vara mörk och så inuti. Och bra sätt att kärna ur en avokado kan vara att dela den på detta viset. Sen tar man försiktigt den lilla grönsakskniven och hugger till i kärnan. Och kärnan, den kan vara bra att spara om man till exempel ska göra en guacamole. För då kan man ploppa ner kärnan i guacamolen så håller den färgen mycket längre. Om man till exempel vill spara den i kylen ett par timmar och så hjälper kärnan till. Sen ska ju då avokadon ut ur skalet och enklast tycker jag är att använda sig av en stor matsked. Och liksom gröpa ur avokadon och då följer man bara skalet på detta viset. Så får man en perfekt och snygg avokadohalva. Sen är ett annat avokadotips att om man till exempel ska göra just guacamole och vill ha tärnad avokado så kan man ta kniven och liksom kryssa avokadon i skalet och göra snitt. Då har man skurit den i skalet och kan gröpa ur den direkt ner i skålen. Får man sin tärnade avokado. Och avokado, det är inte bara underbart gott att äta som det är eller på sallad. Det finns massor av spännande saker som man kan göra med avokado som verkligen plockar fram smaken på ett helt nytt sätt. Till exempel grilla avokadohalvor med lite, man tar bara lite olivolja, salt och peppar och slänger på grillen. Det är helt magiskt gott. Jag vet att det kanske låter lite konstigt, men det är det inte. Prova, tro mig. Och någonting annat som är fantastiskt gott men kanske lite ovanligt, det är avokadosorbet. Det var ett recept som jag lärde mig i början av min karriär. Och det är så otroligt gott. Det är alltså en söt sorbet som man äter som dessert. Och det receptet och fler avokadorecept hittar ni på leila.se.